in which it will be possible to continue and conclude the preliminary investigation are at hand. I would like to say something about the immediate future. Min avsikt är att under dagen till Uppsala tingsrätt inge framställningar om förordnande av offentlig försvarare och målsägande biträde. My intention is to submit to the Uppsala District Court today the request to appoint a public defender and a counsel representing the aggrieved party. Det är också min avsikt att inom kort begära Julian Assange häktad i sin utevaro vid Uppsala tingsrätt. It is also my intention in the near future to request that the Uppsala District Court orders Mr. Assange remanded in absentia. Under förutsättning att Julian Assange häktas i sin utevaro kommer jag att gå vidare med att utfärda en europeisk arresteringsorder, vilket innebär att han begärs utlämnad till Sverige efter avtjänat straff i Storbritannien. Provided that Mr. Assange will be detained in his absence, I will proceed to issue an European arrest warrant requesting for him to be extradited to Sweden after serving his sentence in the UK. Under tiden Julian Assange avtjänar sitt brittiska straff avser jag att driva den svenska utredningen framåt så långt som det är möjligt för att kunna ta slutlig ställning till det idag rådande bevisläget. While Mr. Assange is serving his sentence in the UK, I intend to further the Swedish investigation as much as possible in order to be able to take a definitive position on the current evidentiary basis. Jag vill avslutningsvis vara mycket tydlig med följande. And finally, I would like to make the following very clear. Mitt beslut att återuppta förundersökningen är inget ställningstagande till frågan om åtal ska väckas. Det får vi återkomma till. My decision to reopen the preliminary investigation is not equivalent to taking a position on whether or not to file an indictment with the court. This is the matter which we'll have to revisit. Jag vill också vara tydlig med att förundersökningens fortsatta bedrivande kommer att påverkas av flera faktorer. I första hand domstolens ställningstagande till häktningsfrågan, men också den kommande bevisvärderingen och framtida brittiska beslut avseende utlämningsbegäran. I would also like to make it very clear that the continued preliminary investigation will be influenced by a number of factors, primarily the court's ruling on the issue of detention, but also on the assessment of evidence which will be done, as well as future British decisions with regard to the extradition request. En eventuell konkurrenssituation mellan en svensk europeisk arresteringsorder och en amerikansk utlämningsbegäran ska helt och hållet avgöras av brittiska myndigheter. When deciding which has precedence, i.e. a Swedish European arrest warrant or an US extradition request, this decision will be left entirely to the British authorities. Skulle Julian Assange utlämnas till Sverige enligt en europeisk arresteringsorder får han inte utlämnas härifrån till ett tredje land utan samtycke från brittiska myndigheter. Det förutsätts alltså såväl en prövning av svensk rätt eller prövning enligt svensk rätt som ett samtycke från Storbritannien. If Mr. Assange were to be extradited to Sweden pursuant to an European arrest warrant, he must not be extradited from here to a third country without the consent of the British authorities. Hence, this would require both an examination according to the Swedish law and also a consent from the UK. En framtida verkställighet av Brexit kommer enligt de uppgifter som är tillgängliga inte att påverka redan påbörjad handläggning avseende en europeisk utredningsorder eller en europeisk arresteringsorder. A future Brexit will not, according to the available information, impact on the cases already being processed, cases related to European arrest warrants or European investigation orders.
Och därmed överlämnar vi till frågor. And now I'd like to open the floor for questions. Tack så mycket, Eva-Marie Persson. Har vi frågor så kan jag ställa dem både på svenska eller på engelska. Och då får ni också den här mikrofonen som jag håller i så att frågorna går att kalla. Thank you very much, Eva-Maria Persson. If you have any questions, you may ask your questions in Swedish and in English. And please make sure that you speak using this mic that I will hand out to you. Tack, Carl Pato på TP Nyhetsbyrån. Om Julian Assange inte går med på att låta sig intervjuas igen via ett utlägg, vilket läge befinner ni er då? Vad har ni då för möjligheter att föra utredningen vidare? Då har vi möjlighet att åka till Storbritannien och i enlighet med internationella överenskommelser i brottmål. Så att det handlar så att säga bara om det i So my name is Carl Tata. I'm from the news agency TT. If Mr. Assange does not consent to being questioned via video link, what would that mean for your situation? Will it be possible for you to further the investigation? Answer given by the prosecutor. Well, it is possible for us to also go to the UK subsequent to international agreement that exists on judicial assistance in criminal matters. Och frågor, har det något datum när ni kan tänkas förhöra Assange? Och andra frågan, hur ser du på chanserna att Sverige blir det land som får dem utlämnade och inte USA? Ser du någon forskning? På fråga 1 så kan jag säga att vi har inte något datum för ett eventuellt förhör. Vi får återkomma till det. Det första som händer nu är att vi tar tag i häktningsfrågan och att vi också etablerar kontakt med polisens utredningsorganisation. Vad var den andra frågan? Chansen att Sverige får dem utlämnade ut till USA? Jag kan inte spekulera i det, utan det är helt och hållet upp till brittiska myndigheter och jag överlåter till dem att ta det beslutet. Expressen, two questions. First question, do you have any date for when you plan to interview or question Mr. Assange? And the second question is, what are the chances of Mr. Assange being extradited to Sweden rather than to the US? The answer to question number one is that we don't have any dates set for now. We now will have to deal with the issue of the detention order, and we'll also have to establish contact with the investigation unit in the Swedish police. When it comes to the second question, I don't want to speculate with respect to this issue. It was completely up to the UK authorities to make their decision on this matter. Ja, det är en följdfråga då. Om ni reser till Storbritannien, han är ju frihetsberövad, sitter i fängelse. Har han någon möjlighet att säga vägra eller undvika att medverka eller att undvika att bli delgiven? So another question now from the TT News Agency, just a follow-up question. If you do go to the UK and Mr. Assange is currently in prison, is there a possibility for him to refuse to cooperate or to avoid cooperating and being officially notified of the suspicions? Som jag ser det nu så har han inte möjlighet att själv styra den frågan. My view on the matter at present is that it is not possible for him to be in control of this matter. Thank you, Bridget Whalen from the Australian Broadcasting Corporation. I'm wondering how much of the material you've already gathered can be used for this investigation? Will you use all the interviews you've already gathered? Will they need to be done again with the complainant and other people? Ja, tack. En fråga från Bridget Daly. Hur mycket av det material som ni redan har inhämtat i utredningen kommer ni kunna använda er av? Finns det vissa moment som måste göras om, till exempel som att hålla nya förhör med målsäganden? Det är min uppfattning att vi kan använda allt gammalt material. Däremot är muntlig bevisning färskvara. Och tidsfaktorn är naturligtvis av betydelse för bevisvärderingen. Av det skälet kommer jag att låta höra om vissa vittnen.
My view is that we can use all the old materials contained in the investigation, but of course when it comes to oral testimony, this is something that should be currently done. And time is always a factor when assessing the evidence. And that's why I will be re-interviewing the witnesses, some of the witnesses. Vad händer om vi nu går in i en ny utdragen rättsprocess och vi passerar preskriptionstiden för brottet som går ut nästa år? Vad händer med utredningen då? Question, what will happen if we will enter into new lengthy legal proceedings and we will pass the date of when the case will be time barred next year? Kommer vi så långt att vi når augusti nästa år så kommer naturligtvis utredningen att behöva läggas ner på nytt. If we'll get until August next year and if the situation will be at hand, the investigation will be discontinued again. Det är också därför som jag sätter igång med en kompletterande utredning så snabbt som möjligt för att så snabbt som möjligt komma till en punkt där jag kan göra en bevisprövning och där jag kan ta ställning till hur vi ska gå vidare. This is why it's of importance that I start with the supplementary investigation measures as soon as possible so that I can assess the evidence and take and stand on further steps. För det fall att du beslutar att du vill väcka åtal med tanke på att beslutet om överlämning förra gången tog ungefär mer än ett år fram. Vad är dina utsikter eller hur bedömer du att han kommer hinna komma till en domstol i Sverige för en rättegång för det fall att du vill åtala? So question now from Ekot. If you take the decision to indict, bearing in mind that the processing of the extradition last time took over a year, what do you deem your chances are of actually bringing Mr. Assange to Sweden to appear before a Swedish court to answer the charges? Jag tror att vi över sommaren kanske får en indikation på hur brittiska myndigheter ställer sig till en svensk-europeisk arresteringsorder i konkurrens med den amerikanska utlämningsbegäran. Och efter det att vi har fått en sådan indikation så är det lite lättare att kunna göra den bedömningen hur vi kommer att hinna med. För givetvis finns det ju en risk att brottet preskriberas. Men det finns också en chans att vi hinner få honom utlämnad hit före den 17 augusti nästa år. So I believe that in the summer we will receive an indication from the British authorities and how they view these possibilities and also what will happen when it comes to which would take precedence, the Swedish European arrest warrant or the US extradition request. But after we receive the indication on what the decision might be, then it will be easier for us to assess this. Of course, time is a relevant factor in this case. There is a risk that the case will become time-barred, but there is also a chance that Mr. Assange will be extradited here before the 17th of August next year. Ja, Viviana Knaglas, DN. Jag undrar, vill ni göra upp med britterna om att samordna rättsfallen för att vinna tid? Det har vi överhuvudtaget inte övervägt just nu. So question from the Swedish Daily DN. Do you want to make any arrangement with the British authorities to coordinate the cases in order to gain time in this way? Answer given, this is not something that we are considering at this point. Har ni haft kontakt med amerikanska myndigheter med tanke på att även USA har det? Jag har inte haft någon kontakt med amerikanska myndigheter. Question, have you been in contact with the US authorities regarding their request? Answer, no. Förutom
svara på frågan om ni har tekniska bevis. Har ni tekniska bevis? Vi har enligt min uppfattning tillräcklig stödbevisning för att jag ska göra bedömningen att det fortfarande föreligger sannolika skäl för misstanken. Nu ska jag kontrollera hur bevisningen håller 9 år senare. Question is, what kind of evidence do you have with the, apart from the statement of the aggrieved party? Answer, I will not discuss the issue of evidence. Question again, do you have any other type of evidence, any corroborating evidence, technical evidence? The answer is I will not be discussing the issue of evidence since the preliminary inquiry is currently confidential, but in my opinion there is still a probable cause for the suspicions against Mr. Assange, and now we'll check how this evidence holds in court 9 years after the event. Ja, en fråga till från TT. Är det möjligt att väcka åtal mot Julian Assange utan att han är närvarande i Sverige? A question from TT again. Is it possible to indict Mr. Assange without him being in Sweden? Det är ju så. För att kunna väcka ett åtal måste en förundersökning vara slutdelgiven. Det kräver inte bara att Julian Assange ska ha delgivits misstanken, men han ska också ha fått möjlighet att bli slutdelgiven hela utredningen. Det vill säga att tillsammans med sin offentliga försvarare gå igenom hela utredningen och lämna erinringar och kanske önskemål om vidare åtgärder. Jag ser det som en omöjlighet att han befinner sig i utlandet under tiden det sker. Men skulle det behövas så ska jag undersöka möjligheten om det är möjligt att slutdelge också i utlandet. Jag har inte tagit ställning till den frågan och jag gör inte det förrän det möjligen blir aktuellt. So the case is in order to indict somebody, the person who is the suspect needs to have the contents of the preliminary investigation disclosed to them at the completion of the investigation. So first of all, in order to complete a preliminary investigation, the suspect has to be formally notified of the suspicions against them, and then at the completion of the investigation, they need to be finally disclosed with the full contents of the preliminary investigation record, and this should be done together with the suspect and their public defense counsel. And then they also need to be granted some time to comment on the materials contained in the investigation, perhaps to request further investigative steps to be taken. So it is my view that it would be impossible to do this while Mr. Assange is abroad. But should it become necessary to consider this, I will investigate the possibility, but I haven't taken any decisions on this at present. Frågan var alltså huruvida det finns några juridiska krångligheter som hindrar det. Är det möjligt rent tekniskt att säga? Jag har inte undersökt den frågan för att komma till det. The follow-up question is whether there are any legal difficulties which would stop one from doing so. The answer is that I haven't investigated this issue and I will come back to this if this becomes relevant. Då tror jag att den öppna frågestunden är över och då de som vill ställa frågor på svenska, då blir det gruppintervjuer här framme. Så att ni som är engelsktalande ber er backa lite grann och sen så är det svensktalande som vi börjar med. När den är klar så blir det gruppintervjuer på engelska. This concludes our Q&A session and now we'll move on to the group interviews. We'll start off with group interviews in Swedish, which will be followed by group interviews in English. Det är skönt att ha dig som barnvakt.